vad surt när jag blir sådär. Mm. Tråkigt. Särskilt när det gått bra innan liksom, men det fanns ju ingen du kunde göra. Vill du hoppa vattengrav, Sigge? Såg inte du det? Ja, men jag vill hoppa igen. Det var mycket mer inbjudande. Med. Det var den Svealandcupen liksom. Fan.